Nästa fråga när man har skapat ett frågeformulär, det är ju hur får man eleverna att svara på det här? Och då kan man ju publicera det på olika ställen. Jag ska visa två. För det första så, när man har gjort sina frågor, så gå på se formuläret live. För då ser det ut som när eleverna ska svara på det. Sen kopierar vi texten här uppe, länken. Kopiera. Om man nu gör en blogg, till exempel som den ni tittar på, så kan man ju publicera det där. Jag går på sidan publicera. Och så trycker vi på redigera där. Så kan jag skriva någonting här. Till exempel svara på frågorna om bråk. Och så klistrar jag in länken där. Och så uppdaterar vi den där. Så, nu ska vi se hur sidan ser ut. Se om det funkar det här. Ja, nu ser det ut så här. Svara på frågorna om bråk. Och så ser det en länk där. Vi testar och klickar på länken. Ja, då kommer vi till frågeformuläret. Så det funkar ju. Så då kan eleverna svara på frågorna och så får du en analys av det. Ett annat sätt att göra det. Vi kan gå tillbaka till den här. Fortfarande att vi kopierar texten. Och så säger vi att vi har en Facebookgrupp istället. Som jag vill publicera i. Vad ska vi ta här då? Vi tar en grupp här. Och då går man egentligen med, kan jag ha en sida här också. Men det är samma sak här egentligen, när man ska skriva ett inlägg. Klistra in texten. Då känner den till och med igen att det är en sån där. Och så skicka. Och så ser det ut sådär. Då kan man klicka ändra på den eller på den. Testa och klicka. Och vi kommer till frågorna.